Tjena allesammans, Swedish Game här, och varmt välkomna till en ny episod av Live the Life på NL14. Och det är den första episoden, det är seriestart idag. Och ni sa ju att ni ville ha Live the Life istället för Tampa Bay Lightning. Så att ja, det får bli så. Undrar vad jag ska vara för någonting. Om jag är center så kommer jag förlora massa teckningar, så det är inte bra. Back tror jag vill vara. Vi får se, back tror jag blir bra. Och det, jag tjatar mycket om det, jag pratar mycket om det också, men FIFA World Cup-spelet kommer ut på torsdag. Möjligen får jag det imorgon, så att det är underbart faktiskt. Det längtar jag efter. Får se, klubba. Ja, den var snygg. Sikt, jag vill ha såna här handledskott, mycket bra. Handledskott, och jag har det. Sikte på handledskott, där har vi det. Ja, vi kör på det. Och så kör vi skottbenägenhet. Ja, vi kör högt. Högt upp, så ja. Det blir bra. Skridskor kan jag inte fixa, det skiter jag också. Hjälmen, nej, behöver inte fixa. Gå till nästa. Alex Vanis, kommentatornamn. Nej, det skiter vi i. Det är jobbigt att leta upp. Tröjnummer 12 är bra. Vänsterfattning 97, ja, det får ta 97. September 22. Stockholm, ja, Stockholm får det bli då. Ursprung Sverige, ja. Längd, jag kanske blir så lång när jag blir stor. Och så kanske, ja, men något sånt blir bra. Defensiv, tvåvägsback, grovjobbare. Grovjobbare, ja. Det blir bra. Bråkmakare, ibland. Ja, jag ofta blir det. Bråkar rätt ofta, det blir bra. Man, eget huvud. Vad ska vi se för huvudform? Ja, detta är shit, jag är inte så jättebra på detta. Tungt skägg, vad fan. Huvudform. Där är bra. Jag har faktiskt kört en sån här Live the Life innan, och då körde jag att jag var målvakt. Men det är rätt svårt faktiskt. Målvakt är riktigt svårt. Jag körde bara på proffs då, bara för att det var så svårt ju. Men här ska nog köra på en, jag tror vi börjar på, vad heter det? Det är inte FIFA nu, vad heter det? Oh my god. Det bästa heter All-Star. Och det näst bästa heter, ja, jag är inte säker, det kan vara proffs, men jag vet inte riktigt. Vi får se sen, men jag ska ta det näst bästa att börja med i alla fall. R1, det där blir bra, det har jag på riktigt också, det blir perfekt. Visir. Ja, det blir bra, visir får man ha. Genomskinliga, stora ja. Byxlängd, långa, tröjväck. Nej, inget. Damaskväck. Jajamän, det ska vi ha, va? Fram. Ja, fram blir bra. Klubbtejp. Vit. Eller svart kanske. Ja, vit blir bra, det blir snyggt. Jajamän, så därför så kör vi vidare på detta. Använd. Tillämpa ändringar och fortsätt. Får vi se vad vi kommer till nu. Oj, jag har skapat spelare. Ja. Ja. Live the life. Nytt proffs. Live the life. Start NHL draft. Så ska vi ta den när jag var back. Nej, men what the fuck. Offensiv grovjobbare var det. Ja, det är väl något sånt här då. Och så börjar jag i detta laget. Nu bara kör jag lite slumpmässigt. Det laget blir bra. Jag tror man spelar typ en här ser vi, vänta, oj. Shit, 7 minuter, nej. All-Star, oj. Ja, superstjärna är högsta, just det. Men vi kör på All-Star då. Anpassade periodlängd kör vi. Vi kör 3 minuter i början för att det ska gå lite snabbare nu innan draften. Det blir bra. Regler. Ja, men vi kör på det, det blir bra. Ja. Vi kör på detta.
Så nu får vi hoppas att det blir något roligt lag. Jag hamnar ju sen efter den här slutspelet i COL tror jag det heter. Eller jag vet, AHL kanske, jag vet fasen. Men det är något sånt i alla fall, så jag tror det är något slutspel. Och så efter det så kommer vi draftad till något NHL-lag. Och förhoppningsvis får vi ett bra lag. Tänk om det blir Tampa igen, det hade blivit konstigt ju. Men nej, vi får hoppas att det blir typ något nytt lag för Chicago kanske. Det har varit kul att vara Chicago. Men nu ser vi här, det är något nytt här sen förra året. De har ändrat. Alltså man har typ familj och sånt också. Ja, nu kör vi igång. March 2013 är vi. Oj, jag spelar i Plymouth Whalers. Ja, jag är inte så bra på uttalet direkt, men ja, spelar man typ 3 matcher i gruppspel, sen är det slutspel och så får man typ bli draftad och sen. Så jag tänker spela den första matchen och så simulerar den första då. Och så spelar vi några matcher i slutet istället. Det är roligare i slutspelet ju. Så vi simulerar här, om jag har gjort något mål. Nej, inte ännu. Alltså jag kanske inte ska göra mål utan jag grovjobbar ju. oj, simulerad period, det sista perioden. Ja, vinst på... Nej fan, vi är The Whalers ju. Ja just det, nej förlust i overtime. Nej, det var tråkigt ju. Men ja. Det var i alla fall ett poäng, det är viktigt. Så får vi se här. Jag är inte med på någon assist eller någonting. Det är lite tråkigt, men skitsamma. Det är ändå... Jag är ändå back, så det får man ju, kan man ju faktiskt skylla på. Tjänar en massa erfarenhetspoäng och så vidare. Chicago. Det kan vi simulera också. Japp! Vinst med 5-1. Riktigt härligt. 5-1 vinst. Mot Chicago. Eller ja, det ser ut som det i alla fall. Det är väl deras andra lag. Är det ju. Alltså det som spelar i den här serien som vi spelar i nu. Så har ni inte missuppfattat. Det är det riktiga Chicago, för det är det inte. Och nu möter vi sånt här. Efter den här matchen så kommer vi in till slutspelet. Och då kommer jag börja spela matcherna. Oj shit, vad gjorde jag nu? Ska jag hoppa in i matchen? Nej för fan. Så simulerar vi klart här. Ah fan, 4-0 till de där älgarna ser det ut som att det är. Ja. Ja, nu vill jag spela. Ja, nu är det match. Mot dem igen. Ja, vi förlorade med 4-0 sist. Nu ska vi ändra på detta. Så får vi se. Ja, fina ställ. Tycker jag i alla fall. Bortaplan mot de här. Vänta, vilken kedja var jag i? Försvar. Jag är andra kedjan. Jag är 69 overall. Ja, men det är ändå bra. Det är bra. Så fortsätter vi matchen nu. Så att... jag vet inte. Jag har inte spelat så mycket Live the Life innan. Jag vet inte riktigt hur lång tid det tar. Som målvakt tar det ju lång tid att spela hemma, för man spelar hela tiden. Men här så byter man ju rätt ofta. Så vi får se hur vi gör om vi... klipper lite i filmen senare. Men detta är ju live nu, jag kör ju. Så att här kör vi hela tiden. Men sen när jag kör senare så... Ja, vi får se hur vi gör. Men nu är det match då på bortaplan. Och jag är inne på isen från början. Härligt, härligt. Där är vänster, det är jag. Passa. Sådär, upp i plan. Ner i zon. Jobba. Upp på dem då för helvete. Upp! Oh my god, vad seg jag är. Kan jag inte ens tacklas? Så ja, upp! Oh my god. Ja, detta är slutspel, så gäller det att vinna matchen. Oh! Kom igen, upp nu i anfall. Slarva inte. Kom igen, skjut! Skjut för helvete. Ja, så ja, bra. Ja, bak i bakposition. Oj, nu får jag skottet. Ja, jag gör mål. Alex Vanis gör mål. Vilket mål jag gör. Fan vad nice. 1-0 Alex Vanis. Det där var viktigt.
Ska jag fortsätta spela? Oh my god, jag spelar hur mycket som helst nu. Nej, vi går på byte snart tycker jag. Alltså jag är typ inte trött än, men ändå. Vi får gå på byte snart. Oj, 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 kan det bli 2-0 nu? Nej, jag byter. Men hur byter man då? Så ja. A plus, A minus, A minus. Ja, men det ser bra ut. Fortsätt måtta in pucken i mål. Det ser bra ut. Kan man inte typ simulera till nästa byte? Vad fan, hur gör man det då? Ah, ja, vi byter in nu då. Ja, ah, gött. Skjut! Bra. Bra jobbat, Alex. Ja, ja, bakåt! Oh my god. Vänta, jag tror för att det ska bli roligare att kolla på det så kan man ju fixa... oj. Inställningar. Bildinställningar. Och så kan man fixa så att... det blir bättre bild. Vad fan? Spel. Vad fan som. Det ska väl finnas där. Is. Så kanske det ska. Så ja, nu är det roligare att se. Kom igen. Bakåt. Ah. Bakåt. Spela bakåt. Så ja. Framåt, framåt nu. Så ja. Ingen som jobbar på den, då får jag jobba själv på den. Ja, men vad fan? Får jag utvisning? Vad i helvete? Oh my god, vad tar hon det på då? 2 minuter för... är det boarding kanske? Nej, jag såg inte riktigt vad det var. Ja, men det var dumt i alla fall av mig ändå. Jag tycker tränaren i alla fall. Vi får hoppas att det inte hände något ur den här utvisningen. Åh, jävlar vad snabbt tiden gick. Ja, det är bra, det är bra. Videon är nu 12 minuter lång. Så att vi kör den här matchen. Sen så avslutar vi den här videon. Så får ni första Live the Life. Så kan vi köra vidare sen. Och jag tror jag bara kör live nu på första videon. Så sen om ni vill ha mer live så får ni skriva det i kommentarerna i alla fall. För att det blir säkert. Det är ändå kul tror jag för er att kolla på live när jag spelar så här. Men ja, det är inte säkert att ni tycker det. Men jag tror i alla fall att ni tycker det. En sekund kvar i utvisningsbåset. What the fuck. Kom igen nu. Så har jag andra perioden igång. Och jag är inne på isen igen. Gött. Åh jävlar, det var ingen bra passning. Ja, här. Spela på sargen. Ja, upp i anfall. Oj, nu måste jag hemåt. Ja, jag är rätt offensiv back om man säger så. Kanske inte är den där grovjobbaren. Eller jag åker rätt mycket skridskor men ändå. Bra, Alex. Ja! Upp! Ah. Tillbaka, byte. Och, fuck, nu drar mål också. Ja, jag var inte inne på plan i alla fall. Det är kanske lite dumt byte, men ändå. Och på tal om det här, FIFA World Cup som jag pratade om innan. Ni har röstat mycket, jag tackar för det. Och dessutom så är det Belgien som är ledning just nu. Med rätt många fler än Sverige som ligger på andra plats. Så det är riktigt, riktigt nice att vi har fått så många röster. Jag är väldigt förväntansfull inför spelet. Det kommer bli riktigt, riktigt skoj. Faktiskt. Sen, ett lag som jag hade velat vara faktiskt. Det var Ryssland. Men det är kanske inte så kul för er att titta. Ni kanske inte kan så många spelare. Jag kan ett antal, inte jättemånga. Men jag kan väl en 7 stycken kanske. Inte en hel startelva, men nästan. Så det hade ändå varit kul att spela med Ryssland, men... Belgien blir skitkul också. Och nu händer det något med min inspelningsmanik, så nu sitter jag och kollar på klippet när jag spelar in istället. Så nu är det inte live längre. Matchen slutade nå 1-1 efter full tid. Men nu var det dags för overtime, och då sker detta. Jag tycker korrekt tackling, men det tycker inte domaren, och då blir det slagsmål.
Vilket inte var särskilt bra för att jag fick utvisning då. Men det var ändå helt okej för jag fick ju lite vunnen energi också. Så att ja, det var mycket bra i alla fall om mig att jag kunde vinna slagsmålet till slut. Men lite slarvigt att det blev det. Men vi avgör matchen i overtime och vi tar oss till en... jag kollar upp det nu efter och då blir det att det blir en semifinal. För att detta var en kvartsfinal. Så att ja, mycket härligt, men det får vi se i nästa episod. Så att nu så tänker jag börja avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon trots att det blev lite så här kaos i slutet med att jag kom in här nu helt plötsligt. Men jag hoppas att ni tyckte om den och ses igång. Hej då!